Sådär, god morgon allesamman. Hjärtligt välkomna hit. Ni har säkert varit uppe i flera timmar och lyssnat på seminarier och annat. Men nu så blir det en riktigt spännande 45 minuter som vi har framför oss. Johan Wester heter jag ska vara moderator för den här punkten där vi nu ska prata om: kan gränslöst innovationsarbete ge nytänning åt livsmedelsbranschen? Och det är ju tricket är att skriva titlar så när man söker i appen så får man träff. Och här kan man ju få träff på lite alla möjliga grejer. Så jag är lite nyfiken. Vilka här är, definierar sig som innovationsmänniskor som är nyfiken på innovation? Ja, vad jobbar du i vanliga fall? Vattenteknik. Spännande. Vad hade vi mer för några? Här från Mobile Heights i Lund. Swedish Incubator and Science Parks. Bra, då har vi några sådana. Har vi någon som... jag är mer livsmedelstyp. Jag alltså inte äta mycket utan jag jobbar med... Vilka var livsmedelstyperna nu? Vad håller du till? LRF. Det är ganska mycket livsmedel, känner man. Har vi fler? Absolut vodka. Absolut vodka. Här har vi en kvällen fixad, känner man, med er två. Oatly. Ja. Olika livsmedelsaktörer. Och sen har vi en grupp. Det finns ju alltid folk som kommer. Eftersom detta handlar om Krinova. Har vi några från Göinge, från nordvästra Skåne? Titta. Jämnt fördelat. Ni andra? Någon annan som vill outa var ni är ifrån? Ni andra? Någon som har gått fel, känner de? Ja, oavsett så vad ni företräder, välkomna hit. Vi ska nu prata om spännande modeller uppe i nordöstra Skåne där man då är extremt framgångsrika med att innovera och hitta på nya modeller för att få en nytändning då inom livsmedelsindustrin och tillverkning. Här har vi Head of Everything uppe på Krinova. Charlotte Lorentz Hjort, välkommen upp. Tack. En applåd får du. Hej. Hej. Jag är helt inkonsekvent. Jag kramar vissa och skakar hand med andra. Men vi får se hur det kändes bra. Du, god morgon. Tack, god morgon. Ni har förberett er noga för detta. Varför är detta så viktigt att prata om? Ja, men vi kände att vi ville berätta om det spännande som sjuder i Skåne och i nordöstra Skåne när det gäller livsmedel, startup och innovationer med livsmedel. För det verkligen kokar i entreprenörskap när det gäller ny mat och nya företag kopplat till det. Ja, och innan vi går in på, på detaljerna i det arbetet, kan du berätta lite grann om Krinova, vilka ni är och vad ni är om man inte känner till? Ja, vi har funnits sedan 1999 och vi är Sveriges äldsta och största inkubator och science park på livsmedel. Och det där är ju inte en slump. Alla science parks och inkubatorer har oftast en profilinriktning och det är ju grundat i den region eller de ägarna man har. Vi ägs av Kristianstad kommun och av högskolan Kristianstad. Och vi finns verkligen i en livsmedelsregion som Skåne. Och det är nordöstra Skåne med de sex kommunerna som finns där som har bjudit med oss för att berätta om profilen och vad vi gör där. Och om man tittar på nordöstra Skåne med en radie av ungefär 15 mil runt så produceras någonstans, det blir lite olika mätetal, men mellan 30-50% av alla livsmedel som äts i Sverige produceras i vår region. Och, så hur många procent äter vi i den regionen? Ja, hur stor andel? Alltså är vi självförsörjande eller är det... För den regionen är vi nog rätt så självförsörjande. Så 185 000 invånare har ungefär tillgång till hälften av Sveriges livsmedel. Så att, som produceras i Sverige, inte det som importeras då. Men så det är en spännande profil för oss och samtidigt de senaste 10 åren så har vi sett någonstans 500 nya bolag födas. Så vi har en community och ett nätverk av ungefär 1000 småskaliga livsmedelsförädlare som vi har jobbat med i så semiklusteraktigt. Så att det är ju en otroligt spännande startup-syn för livsmedelsföretag. Och det här med gränslöst, det handlar ju väldigt mycket om vårt sätt att förhålla oss till hur ett innovationsstöd ska se ut. Att vi vill vara med och hitta samarbeten. Vi behöver den här stora communityn för att kunna skapa nya saker. För när du är ett väldigt litet bolag så orkar du ibland inte att göra de här radikala, spännande nya innovationerna helt själv. Utan det kräver samarbete med forskare, internationella samarbeten, kunskap från massa olika håll i världen. Och vi ser ju idag att
vilket litet bolag vi än är med och startar, så är det otroligt mycket globala influenser. De är verkligen lokala, globala. De kan ha rest, studerat, jobbat utomlands. Otroligt mycket inspiration. Så att vi ser att det är ju en spännande smältdegel i den här communityn. Och vårt sätt att jobba handlar inte om att rådge ett bolag i taget. Det handlar om att koppla ihop dem, ha våra fingrar i många syltburkar, se till att ni tre borde samarbeta. Här är en forskare. Det här riggar vi ett nytt utvecklingsprojekt ihop. Så vi jobbar väldigt mycket med att få till olika typer av samarbeten. Men är det inte så här alla aktörer gör, eller är detta ett unikt sätt att arbeta? Ja, men eller på bara vilket sätt är det er specialitet? Ja, men vår specialitet är nog att vi har slopat det här. Man får inte kalla sig rådgivare om man jobbar på Krinova. Utan vi anställer entreprenörer och vi medskapar affärer. Så det handlar väldigt mycket om att rigga samarbeten. Och man lånar Krinovas organisation när man går in i ett utvecklingsprojekt. Vi är liksom del och team. Och vi vill ju inte ha ett litet inflöde av företag där vi väljer ut liksom någon slags exklusivitet och säga att det här är spets, här ska vi jobba med. Utan vi behöver ju volym i människor med olika typer av kunskap och som kan ingå lite grann i olika projekt eller mycket i andra projekt. Men det innebär att personalen är alltså medskapare i väldigt många bolag samtidigt. Hur mår personalen? Vi hade titeln så här institutionella entreprenörer ett tag och vi grottade i det, men det var ju lite nördigt. Ja. Nu har vi döpt om oss till extraprenörer så där. Men det är ju entreprenörsmänniskor vi har anställt och jag tror de mår alltid bra att få vara i entreprenöriella processer. Det är därför de kommer till Krinova och vill jobba hos oss. Ja, men är det bara utifrån nordöstra Skåne eller hur långt sträckan är? För den här modellen den funkar väl på alla antar jag? Ja, vi har ju vår hemvist där, men när det gäller livsmedel så har vi alltid jobbat i hela Skåne. Vi har jobbat tätt ihop med, haft finansiering från Länsstyrelsen Skåne och nu Region Skåne. Så att hela Skåne har alltid varit vårt upptagningsområde när det gäller mat. Och ett profilområde för en region som nordöstra Skåne är superviktigt också för att hur jobbar vi i nationella och internationella samarbeten? Man behöver den här typen av liksom motorprofil som gör att man vill komma. Vi har till exempel varit med och byggt en Science Park-koncept i Mexiko som har bilindustri och livsmedel som sitt profilområde. Så ni är där också? Ja, absolut. Och då är det ju, vi blir ju då en brygga till. Kallas det närproducerad mat då? Eller vad? Nej, men kunskapen flyter okay, emellan. Men det är en modell som ni jobbar. Ja, vi har varit med och riggat modellen för hur man jobbar med Science Parken där. Och samtidigt vad heter den? Den heter Index Matamoros Innovation Center. Det låter ju som en trollformel i Harry Potter. Index Matamoros. Matamoros, ja men ja. Döda morerna betyder det. Har vi fått lära oss. Okej, vad trevligt. Ja. Ja. Men då är ni där. Och hur har de fått nys om er då? Eller har ni varit ute och knackat dörr ute i världen? Eller hur? Men det som är superkul med att ha livsmedel brett som ett profilområde. Vi jobbar ju väldigt mycket in mot matten och hälsa i sån cross-cluster. Det här med gränsöverskridande. Och när det kommer förfrågningen, vi fick den här förfrågningen för 5 år sedan via Sydsvenska handelskammaren. Då kommer en region som ligger, de jobbar tätt ihop med Brownsville, de har Rio Grande emellan, så det är Texas och Mexiko. Och så hade de plockat ut Öresundsregionen, Köpenhamn, Lund, ungefär lika många människor, lika stora städer. Men Matamoros och Brownsville kändes ändå, liksom Lund, Köpenhamn vill inte riktigt jobba upp med den regionen, även om de var lika stora. Så kom de upp till oss för de hade mat, vatten och hälsa. De har världens fetaste befolkning. De hade de salt och citron? Och ja, men de hade. Kan ni hjälpa oss att rena Rio Grande? Ja. Bygga lite småskaliga livsmedelsföretag. Så vi liksom passade in i deras profil. Så när de kom till handelskammaren så hamnade de uppe i nordöstra Skåne. Och sen har de åkt lite i skyttetrafik till oss. Tills de bestämde sig för att bygga liksom ett innovationscentrum där också. Vi har varit med och riggat de processerna. Ja, men vad häftigt. Men du som driver och leder den här verksamheten. Mm. Vad är ditt mål med detta? Vart vill du komma med de här utvecklandet av nya modeller och ambitiösa projekt?
Men jag brinner för entreprenörskap och innovation generellt. Och ska vi ha saker att leva av i Sverige och i Skåne framöver så gäller det ju att vara bäst på hur vi innoverar och kreerar nya saker. För det är det som skapar jobben i framtiden. Och när vi har tittat på våra bolag, det genereras väldigt mycket jobb i de här. Men då måste vi också grotta i hur skapar vi nya och fler bolag och hur får vi bolag att få, som är befintliga att få en bra innovationsförmåga. Hur växer de för framtiden? Så att verkligen också behandla oss och Krinova som ett innovationsprojekt i sig. Men kan man, om man nu är intresserad och och inte kanske, ja, dels om man tillhör ert upptagningsråd är primärt, ja. Men om man inte gör det, kan man komma till er då, eller? Absolut. Nu jobbar vi med ett matbolag i Dalarna som är nere och använder sig av våra processer och hur man jobbar där. Så vi vill gärna att vårt nätverk ska växa och hitta... Kallar för det för food processor? Är det ni... Ja, det är väl en bra tips. Ursäkta, jag bara innoverar lite. Ja. Men väldigt mycket var med och skapa den här. Det ska vara superkul att ha med oss att göra. Ja. Och det ska kännas att det går framåt. Det är liksom... Men det innebär att oavsett var man kommer ifrån, välkomna till Krinova. Absolut. Så får ni ett gäng medskapare. Ja, vi vill gärna jobba med fler människor och fler kompetenser hela tiden. Det är ju det som gör att vi gör. Och finansiering, jag blir nyfiken på hur finansierar man det då? Ja, men vi har ju vår partner Nordöstra Skåne är ju vår basfinansiär med de 6 kommunerna. Och sen Kristianstad kommun, Högskolan Kristianstad och Region Skåne. Det är liksom en bas i det. Men sen så har vi också en stor flora av olika typer av utvecklingsprojekt beroende på vad vi känner att den här, här behöver vi göra något för att utvecklas. Nu ska vi göra ett food hackathon för Greater Copenhagen för hela de här 79 kommunerna och 3 regioner i januari. Så det ska bli spännande också och då finansierar Greater Copenhagen den öppna innovationsinsatsen som vi då... Häftigt! Mm. Ja, spännande att höra. Du får komma upp igen sen, Charlotte. Tack så mycket så här långt. Eftersom jag menar, hon kan ju stå och säga vad hon vill här, alltså, här är det, ju, det kan ju vara ren propaganda, det vet vi inte. Jag misstänker att hon håller sig hyfsat i sanningen, men vi kan ju kolla det med entreprenörer som ju tar del av det här arbetet, som jag har nytta av att vara nära innovationsmiljön och som har erfarenheter av att utveckla nya produkter i samarbete. Därför vill jag välkomna en entreprenör som är ett litet draglok på det här viset. Gårdsfisk. Hur många känner till Gårdsfisk? Ganska många då. Då är det så att Johan Ljungqvist från Gårdsfisk. Välkommen upp här, Johan. Tack så mycket. God dag. God dag, god dag. Vad kallar man sig? Vad är titeln om man är Gårdsfisk? Alltså, vi är ju... fiskodlare eller vattenbrukare eller lantbrukare. Vi brukar säga att vi har ett integrerat lant- och vattenbruk, så det är ett mellanting. Ja. Så vi svävar där mitt emellan. Men lantbrukare som är borta hemifrån, det brukar ju ofta vara problematiskt. Alltså, vi har ju allting på kamera och sen har vi ju anställda där hemma, men det är problematiskt ändå. Liksom, och det är alltid nervöst. Sitter du och kollar på någon länk? Ja. Fiskarna mår, vi har alla karen på plats där och vi har larm om det är högt vatten eller om det är lågt vatten eller om det är lågt syre eller om det är högt pH. Allt. Om du får det lågt syre just nu, vad gör du då? Ja, då får jag ringa till de som är på gården, men i vanliga fall, vi konstaterar igår när vi var på väg hit att det tar lika lång tid att ta sig till Gotland från Kristianstad som att åka till Thailand. Liksom, och det... men jag vet inte. Ja. Finns det precis. Ja, men du, berätta lite om Gårdsfisk och hur det här började. Alltså, från början var det att jag startade Gårdsfisk tillsammans med Mikael och min kollega. Och det var att jag läste marinbiologi och han är civilingenjör. Och då såg vi där att vattenbruk och miljö var något som hade intresserat oss under väldigt lång tid, egentligen hela livet. Och så såg vi, hur kan vi göra detta bättre? Vi såg att det fanns enorma problem med det vattenbruket som finns. Vi har övergödning och vi har smitningar av fisk och vi odlar i princip bara karnivora arter i västvärlden. Vad då för några? Köttätande. Så vi åker egentligen ut i havet, så fångar vi matfisk och så maler vi ner den och så ger vi det till lax. Och så äter vi lax. Bara för vi inte vill äta ansjovis. Så vi tar någon annans mat och så gör vi mat till oss själva. Vilket är en väldigt dålig omvandling. Och sen har vi ytterligare väldigt mycket problem. Inte minst då övergödningen.
som går ut, kväve och fosfor går ut i havsmiljön tillsammans med då medicinrester och foderrester. Och så får det bli någonting som då framtida generationer får ta om hand om. Men så sitter ni två och är lite förbannade över hur saker ting går till. Nej, så här kan vi inte ha det. Vad så, gör ni då då? Då gjorde vi så här att då listar vi allting som vi tycker. När är detta? Detta är egentligen, vi började redan 2009 ungefär. 2009? Nej, 2013 satte vi då, då insåg vi det att vi listar allting som är dåligt. Och hur löser vi det? Ja. Och då ser vi så att, men om vi stoppar in fiskodlingen i lantbruket, ja, så löser vi alla de problemen. På en gård liksom. Så okay. vi tänkte så att, men om vi bara har en gård, så tar vi fiskodlingen, stoppar in dem i stallarna. Kväve och fosfor hamnar på åkermarken, vi använder vattnet två gånger, först genom en fiskodling och sen på grödan. Vi skapar en lönsamhet för lantbrukare, vi kan ha en levande landsbygd. Vi odlar bara tropiska fiskarter, vilka kan leva på väldigt mycket högre vegetabiliska proteiner. De växer otroligt fort. Men hur vet du allt detta? Ja, jag är ju marinbiolog, så att vi hade ju lite, vi kunde ju allting i teorin. Men sen om man tittar här, sen hade vi det. Vi hade ju problemet att vi hade ju ingen gård. Vi är inte lantbrukare och vi hade inga pengar. Så vårt där var att vi skulle hitta en gård som var asbillig och som låg någonstans mellan Kävling och Åhus. Och det resulterade i detta. Och här skulle vi på 18 månader bygga en fiskodling. Vad kallas spilta och bås? Alltså vad kallas det för fiskar? Tankar? Okay. Ja, eller bassänger. Så vi hade ju, och så blev det ju så här. Men vi hade ju då att, är det samma lokal det? Det är samma lokal. Okay. Mm. Vi var två man, vi hade en budget på 2 miljoner. Vi skulle förvandla då detta totalt förvandla lantbruk. Våra fruar var jätteglada. De såg ju potentialen där inne. Kanske inte riktigt. Men... Nej, vi såg ju det att vi har egentligen aldrig funderat på hur mycket arbete det skulle vara, men, och det är väl tur det egentligen, utan vi börjar bygga från början då vi har en yngelavdelning också, en annan lokal. Så har vi alltid haft tajta deadlines, liksom vi är en lokal, köper yngel, och så vet vi att om 10 veckor så måste de flytta in här. Då har vi ju 10 veckor på oss innan vi måste vara färdiga. Har du barn? 3 stycken. 3 stycken, hur gamla är de? 10 månader, 5 och 7 år. Så det är lite yngelkänsla på... Men hur fördelar du tid? Här är ju jättemycket... Jag har ju levt på frun, hon gör rätt mycket där hemma. Så att jag har haft ganska mycket... Men, så det kan vara babywatch för fisken och babywatch för... Hemma, ja. Men det är ju ganska bra kombination. Det är som Almedalen, det är hur mycket kommunikation... Barnen håller en vaken på natten och då kan man ju kolla kameran samtidigt. Så att det blir liksom win-win. Och sen hade vi det att jag och Mikael nu i höstas så hade vi lyckats. Fick ju han sitt andra och jag mitt tredje. De var beräknade på en dags mellanrum. Så vi sa att vi måste ha varit lediga där runt jul i 2016, men... Så, ett krisläge i bägge områdena är... Nu gick vattnet. Ungefär, precis. Då, fan, vilka är det, bassängen eller? Men det ena hade jag inte larm på. Ja, okej, jag fattar. Men affärsidén i detta, jag förstår att ni är visionära och ser möjligheter, superhäftigt. Alltså, men ekonomin och var börjar man? Man det här fick, kostar vi fick ju skit i rör och det måste ju ha människor som drar detta. Det är vi har gjort allting själv, faktiskt. Så att vi har haft väldigt mycket arbete. Så att och allting är köpt i princip på begagnat auktioner. Så vi från början hade vi inget byggmaterial, så vi fick sitta och vänta på begagnad auktion när man säger det. Karen där, de har varit på en ålodling på 80-talet. Rören har vi fått från någon som hade lagt ner sin produktion in i Kristianstad. Då fick vi 24 pallar med massa kopplingar och grejer. Och sen var det allt virke och grejer. Det var en husfirma uppe i Stockholm, så vi fick ner en hel lastbil med byggnadsmaterial. Så att, det är därför brunnarna sitter i mitten. Det är inte det bästa, men vi visste i alla fall att det här kommer att vara fritt. Så vi sätter dem där, så vet vi att någonting står på dem. Okej, okay. Coolt. Och pengar då? Måste jag ha lite pengar? Ja, alltså vi har ju, dels så börjar man med att inte ta lön och sen investerar man varenda krona. Vi har haft en del stöd. En sann entreprenör. Ja. Vi har haft en del offentliga stöd från Jordbruksverket och lite andra aktörer. Och det var där vi kom in på Krinova också från början. Ja. Det är ett livsmedelsstöd. Men när ni söker kontakt med Krinova, är ni i ett läge där det är, fan, det här går inte, här har vi massa bassänger och skit? Nej, det var vi inte, utan det var mannen där, Karl-Erik, som sammanlänkar oss med Charlotte. Ja, hade ni en bra business redan då, eller var ni lite... Ja, alltså vi ska vi inte bli mellanstadielärare-känsla? Nej, de har vi aldrig haft. Utan kollegan var ju anställd på ett konsultbolag och tjänar bra. Liksom. Så jag brukar fråga när vi höll på att byta tak och sånt om han saknar sitt jobb, men han har inte gjort det än. Nej. Men så när ni söker Krinova och får reda på detta här, då är ni igång och det funkar? Då hade vi bestämt oss att nu kör vi. Vi var inte fullfinansierade, men vi sa att vi har tillräckligt mycket pengar så att vi ska kunna dra det i land. Ja. Men vi tänkte att kör vi inte nu så kör vi aldrig. Så satsar vi. Så Krinova kommer in ganska tidigt ändå? Alltså innan vi köpte gården var ju Krinova inblandade. Okay. Hade ni gjort detta om ni inte hade haft Krinova med er?
Risken finns att vi inte hade gjort det. Alltså, det så var vad, var det de, vad var det de gjorde med det? Ja, först och främst hjälpte de oss att få tag i 300 000. Och sen var det att vi hade varit i kontakt med andra inkubatorer nere i Skåne. Ja. Där vi då hade väldigt mycket krav. Det var måndagsmöte, det var torsdagsmöte, det var eftermiddagsmöte. Vi skulle skriva dagbok. Och all tiden gick egentligen åt till att skriva affärsplaner och hålla på med allting som egentligen inte var viktigt. Utan det viktigaste var att jobba och tjäna pengar. Okej, ja. Och när vi kom till Krinova var det bara, håll dig kort, skit i möten, ni behöver inte vara hos oss. Använd oss som ett bollplank, se till att vi hjälper till där vi behövs. Precis som Charlotte sa, utnyttja organisationen när de behöver den. Och det var det vi fick hjälp med, de grejerna som inte riktigt hade så tid. Så ni kände redan första mötet med dem, det fick ni ha i alla fall? Ett möte fick ni ha med. Ja, vi hade ett möte i alla fall. Ja. Så att, men redan där kändes det som att det här är en väg framåt? Absolut, ja. Det har fungerat. Berätta bara lite kort, vad har hänt sen då? Ja, sen har vi byggt om hela gården och sen fortsatte vi det, så vi har byggt till ytterligare 600 kvadratmeter. Vi arbetar extremt mycket med marknaden, om vi tar nästa bild. Så det handlar om allt, alla pengarna handlar om att vi ska sälja fisk. Och sen vill vi då få upp volymerna. För att göra det på ett miljömässigt försvarbart sätt, så är det att istället för att bygga, som många vill, gigantiska fiskodlingar där man producerar flera tusen ton på en plats, där man kommer få problem vad man gör med restvatten och närsalter, så har vi ett koncept för lantbrukare där lantbrukare investerar i fiskodling och gårdsfiskar till att sälja fisken, så de kan använda kväve och fosfor och vatten på sin åkermark. Okej, så att ni riktar er mot andra lantbrukare? Så det är licens kallar vi, men i princip franchise. Att de får ta del av all den kunskapen som vi har och våra system och som producerar de fisk till oss. Det är inte många lantbrukare som är inställda på att man ska ge sig på fiskodlingar. Alltså, vi har börjat närma oss 1000 stycken som har varit på studiebesök, så vi har en faslig massa som är intresserade. Och de vill egentligen... Och det är... lantbrukare, bönder som har gjort annat tidigare? Ja, många som har haft grisproduktion, men även att vi trodde ju det var de som hade bara nedlagda lokaler, men det är många som har befintlig verksamhet som vill bredda liksom och sprida riskerna. Många som producerar kyckling som är vana vid att ha höga hygienkrav, men samtidigt vill producera något annat än bara kyckling. Ja. Så att det är... Men sådär, det är ofta sån barnböcker när det är på lantgården, sån kon säger mu, grisen kommer... säger bä, fisken säger, vad säger fisken? Det säger bara plask. Plask. Ja, det du vet om cirkulär. Den får ni jobba på. Den är ju helt klart. Ja, de säger de väntar ju på maten och då plaskar det. Du, vad är planen nu för vilken omsättning har ni? 5,5 miljoner tror jag vi omsätter. Ja. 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 Och vad är framtidsplanerna? Vi ska producera 1000 ton 2020. Det säger mig ingenting. Det är ungefär då vi byggt på en 25 gårdar. Okej, 25 gånger mer än det ni har idag. Ungefär. All right. Så vi producerar 40 ton i dagsläget. Ja. Och hur många barn har du 2020? Inga fler. Inga fler. Jag håller det där. Ja, säger så. Du ja. Det är spännande, och om man nu kommer till dig och frågar, för Charlotte hon får ju såklart tala om sin verksamhet, men om du ska tala ut vad betyder Krinova för den här processen? Då avgörande är det, vad är ditt råd till andra? Ja, alltså det är att man ska våga ta steget till, alltså man ska ju använda en inkubator på det sättet som Krinova arbetar, att de ska finnas för entreprenören och stödja i de lägen där man behöver det. Vi har ju haft det där, hon pratar om att man har varit anställd som entreprenör. Jag var anställd under 8 månader och jobbade med ett vattenprojekt, vilket hjälpte oss att vi kunde, jag fick ut lön och sen gav vi halva till Mikael. Och så blev det att då kunde vi klara oss de 8 månaderna, samtidigt som man jobbar med närliggande grejer. Så det har varit många gemensamma projekt och vi hjälps åt egentligen hela tiden. Och, ja. Ja. Vad blir det semester i år? Ja, faktiskt. Vi ska ha vars 4 veckor. Det var länge sedan. Men nu har vi ju 2 anställda som är på gården. Men troligtvis så kommer vi få ränna ut den hela tiden ändå. För det är grejer som händer. Ja. Och var går semestern? I Åhus. Åhus, det är... Det är där jag bor. Jag ska inte åka någonstans. Nej. Nära fiskarna. Viktigt att vara nära fiskarna. Ja, så att Mikael vågar dra upp sig till Stockholm. Du, otroligt coolt att lyssna till din historia. Tack för din energi och lycka till framöver. Tack så mycket. Tack. Tackar. Nu ska vi då gå vidare. Spännande att prata med entreprenörer om. De är alltid så där energifyllda. Nu ska vi få, Charlotte nämnde tidigare utifrån Food Hackathon, som är då ett utav flera discipliner som man ägnar sig åt för att få tag på nya idéer, för att vidga kretsen utav engagerade. Och den som ska få berätta om detta är ju då business designer och ansvarig på Krinova Mat, nämligen Hannes van Lunteren. Hej du! Hej. Hej Hannes, läget? Jo, det är bra. Ja. Det är bra. Gott att se. Du har ju sån fin mustasch alltid. Ja. Trevligt, man får använda det man har.
Ja, det är lite så, lite klöverknäckt känsla på dig. Det, ja. Ja. Mm. Ja. Du, Hannes, du, vi har ju träffats några gånger tidigare och det är så, jag gillar ju det här gänget. Det är en underbar energi uppe på Kinova. Vi ska prata om food hackathon, men innan vi gör det, bara beskriv lite grann, vad är ett hackathon? Ett hackathon är, det kommer från början från USA och tekniska miljöer. Ja. Och alla, från allra första början så är det ingenjörer på MIT som sitter och hackar modelljärnvägar. Ja. Och när man säger hackar, då är det att man... Alltså försöka få dem göra andra saker än vad de egentligen är designade för att göra. Så att man, vad ska man säga, omvälvande på något sätt. Alltså disruptiv verksamhet. Ja. Och vi tog det här för 3 eller 4 år sedan, så tror vi var först i Sverige med att arrangera ett food hackathon där vi försöker blanda olika kompetenser, olika... vad ska man säga, gränslöst, alltså både i ålder och i kompetens och var man kommer ifrån i världen. Men varför, för jag menar, ni har ju massa verksamhet, har ju massa entreprenörer, ni har ju gått om att göra, vad är det som leder fram till att vi måste sätta igång det här? Alltså vi har ju, som Charlotte beskrev det här med ett community, och det här blir som en aktivitet där vi liksom på något vis så graviterar väldigt mycket in mot själva communityt. Det blir som en liten essens av vad vi sysslar med dagligen och under väldigt kort och koncentrerad tid. Och det är väldigt mycket energi, väldigt mycket nya idéer, och vi skapar ju nya kontakter, och sen så har du alla de här kontakterna och slumpen som inträffar mellan människor som kommer då från olika delar av världen och olika bakgrunder. Är Almedalen någon typ av bizarr hackathon? Ja, det skulle det kunna vara. Ja. Absolut. Ja, berätta, men den här food hackathon som du har drivit, om vi går konkret in, vad blev det utav det då, den här tillställningen? Det blir en massa möten. Vi kanske, jag vet inte, vi har en film. Ja. Jag vet inte om vi ska se den. Så kan man få en liten bild av det. Tror jag. Nu händer det som du pratar om. Ja. Vilket prat, vad var det jag pratade om så många grejer? Vad var det jag pratade om? När filmen inte funkar. Ja, men när det blir stumfilm. Här kommer den. Hi, how's it going over here? But it sucks! We're trying to kill each other. How your brain can like create new things. New innovations. I'm just really excited about the weekend. To have a very good time here. Vintage! The Food Hackathon brings together food, health, technical and design innovators in a world-class competition and food community. Over a 48-hour period, the participants work in teams, focusing on a variety of challenges. Its main aim is to bring together brilliant minds from around the globe. Entrepreneurs, scientists, students, public organizations, small and large companies are all welcome to collaborate and come up with ideas to tackle our food system's current and future challenges. How's it going? Great. Great. Much, much better than yesterday. It's because we are too hot. Oh God. It's really hot in here. Okay. Just sit in the sofa and control the entire... Who came up with the name? Illa. I think we've heard a lot of very interesting ideas in the pitching today. Overwhelming, actually. Level. The hackathon is the start of new business ideas and contributing to a sustainable food ecosystem of today and tomorrow. Okej, okay, häftigt. Tack för den. Mm. Men då för att när var detta? I slutet på januari. Okej, okay, en helg i slutet på januari och deltagare från i år var det 22 länder. Okay. Över hela världen som kommer. Och ni var uppe på Kinova? Vi är på Kinova och det är koncentrerat. Det sker i Kinova. Man kan till och med bo på Kinova om man vill. Ja. Så det, och de här, de visste inte riktigt vad de gav sig in på, de här? Nej, alltså förutsättningarna är ju i positiv bemärkelse väldigt gränslösa. Därför att det är det som händer där och då. Ja. Så att vi har ju möjlighet att pitcha uppslag och idéer
under tiden, alltså under hela året. Men sen så är det väldigt koncentrerat, så att de pitcher som folk arbetar med brukar alltid vara de som är där och närvarande. Och det här blir företag och innovationer utav detta sen? Det kan det bli, ja. Absolut. Häftigt. Vi ska få träffa en som just, du kan vara kvar, ja. Hannes. En som ju var med i detta här, det är nämligen Isabel Falk. Välkommen upp hit. Tack. Hej. Så mycket. Hej. Hej. Och grundare utav Kindness Food. Ja, det stämmer. Berätta, vad är bara Kindness Food? Men Kindness Food är ett företag som är socialt och jobbar med hållbarhet. Allt vi gör skapar på något sätt en snällare, sundare och grönare värld. Men Kindness Food har faktiskt växt den senaste tiden. Ja. Så att nu har vi två verksamheter under samma bolag. Så vi har Kindness Food och Kindness Life. Och där, i de här verksamheterna, så använder vi olika verktyg för att skapa en snällare och mer hållbar värld. Och Kindness Food använder ju mat som det verktyget. Och konkret, vad är det ni gör i slutledet, som man säger? Jag har ju väldigt många hattar och projekt och saker som jag gör i mitt bolag. Men ja, eftersom jag står här på hackathonscenen nu, ja, så tänker jag ju prata om Kindness Food, såklart. Och Kindness Food, det vi gör där när vi använder mat som ett verktyg för en snällare, sundare, grönare värld, är att vi håller föreläsningar, projekt och workshops inom grön, snäll mat. Så vi pratar om hur mat kan vara snäll mot dig och snäll mot omvärlden. Och vi utgår ifrån vegansk och ekologisk mat som är så hållbart producerat som möjligt. Men vi uppmuntrar också alla människor till att bestämma vad deras snälla mat är utifrån sina värderingar, sina förutsättningar och hur de vill leva sitt liv. Men ni producerar ni mat också? Nej, alltså vi har gjort lite roliga projekt. Så vi gjorde så här smoothie pop-up på en ungdomsdriven grön musikfestival där vi gjorde en ekologisk smoothiebar för att erbjuda alla unga på den här festivalen ett hållbart, snällt, ekologiskt alternativ som är också inte heller innehåller alkohol. Och smoothies är faktiskt den perfekta festivalmaten, för man kan ju gå runt, dricka den, äta den, det är liksom mat och dricka samtidigt. Mm. Så där producerar vi smoothies till exempel. För att visa också hur lätt det var. Men annars gör vi mer föreläsningar, workshops. Jag har också gjort några sådana här tävlingar där jag bjudit upp människor som har fått göra smoothies på scener. För att visa att vem som helst kan göra en smoothie. Det är verkligen inte svårt. Och genom en sån lätt redskap som en smoothie så kan man vara snäll mot sig själv och snäll mot omvärlden. Och när ni då, ni var ju med på den här hackathon. Mm. Ja. Varför sökte ni dit? Ja, men jag jobbar med social innovation och socialt entreprenörskap, och mat är ju ett jättebra verktyg. Vi alla måste ju faktiskt äta. Det har vi alla här inne gemensamt. Och jag älskar ju också innovation, samverkan och samarbeten. Och det finns faktiskt ingen bättre plats som jag har varit på hittills. Och jag har varit på ganska många platser de senaste 2,5 åren. Där jag har mött så många människor som brinner för att skapa mer hållbarhet inom mat än vad jag gjorde på hackathonet. Och erfarenheten utav när de kallade Hannes, var det självklart att det kändes det direkt att det här är någonting, eller vi testar? Alltså jag har varit med de två senaste åren, och det första året så var det precis som du sa. Jag hade ingen aning om vad detta skulle vara. Jag bara, aha, okej, det ska vara i Kristianstad. Det här verkar vara jättekola människor som ska vara där. Ja, men jag provade det här. Visste inte vad jag gav mig in på. Och jag spenderade ju, 48 timmar eller en hel helg i ren och skär lycka. För att man träffade så många människor som precis som jag brinner för innovation. Och människor från hela världen. Och vi fick liksom knepa och knåpa fram det vi skulle vilja skapa. Och båda åren så har jag jobbat med att hacka fram idéer kring hur vi kan erbjuda fler människor plantbaserad och växtbaserad mat. Hur vi kan få fler människor att vilja äta den här maten. Hur vi kan göra det roligare och bättre. Så ur detta här kommer det konkreta idéer som du kan utveckla din verksamhet med? Ja, alltså det har faktiskt kommit två konkreta idéer som jag hade älskat att utveckla min verksamhet. Dock hade vi redan för mycket liksom att göra just då. Så att de ligger i min, så här, jag har en drömbok med saker jag vill göra när jag har lite mer tid eller fler anställda. Ja, det kommer ju senare i livet. Och alla de sakerna vi har hackat fram, alla de sakerna vi har hackat fram är i den drömboken. Men ja, det jag konkret tog med mig, det är dels att jag fick väldigt mycket mer kontakter. Dels med fantastiska Knova, men också med andra människor som var där. Ja. Och du har kontakten
hålla den vid liv hela tiden med Crinova? Vi har ju faktiskt börjat jobba mer med vårt andra ben, Kindness Life, där vi inte jobbar direkt med mat på samma sätt. Så vi har inte hunnit använda Crinova på det sätt som jag skulle vilja. Men det vi gjorde detta året, det var att jag anställde min första anställda i januari detta året. Samma vecka som detta hackathonet var. Hon är för övrigt också min allra bästa vän sedan 15 år tillbaka ungefär. Och hon har aldrig varit i en entreprenörscen. Hon har aldrig jobbat i en startup, aldrig jobbat i innovation. Och jag bara, du, istället för den här tråkiga så här vanlig teambildning och så här introduktion eller så här studieresa, vi ska åka på hackathon och där kommer du förstå varför vi verkligen behöver jobba med detta. Och hon borde vara den som står här på scenen istället för jag. För hon är fortfarande lyrisk och detta var i januari. Ja, du är inte alls lyrisk. Jag är också lyrisk. Men hon, det var, och så hon var en helt vanlig människa som aldrig varit i en entreprenörscen. Aldrig drivit företag. Hon har inte studerat på högskola och så vidare. Så hon var helt ny till den här världen. Och den här världen öppnade sig verkligen för henne under hackathonet. Häftigt. Mm. Ja, men det, och nu ska ni bara avsluta det här. Det känns som vi har allihopa fångats av energin i det här. Nu är det Köpenhamn nästa gång. Nej, det är samarbete Greater Copenhagen. Det blir i januari. Men är det uppe i Kristianstad eller? Det är Kristianstad och sen okay. Så kommer det vara en pendang i mars i Köpenhamn på Dansk Teknisk Universitet. Ja, om man vill vara med där då? Ja, det är bara att gå in på vår hemsida och leta upp Food Hackathon så finns all information. Okej, okay, coolt. Ja. Och när är det, januari också? Det blir januari i Kristianstad. Ja. Cool. Lycka till med detta. Spännande att höra och tack för din berättelse. Ja, man kramas i början och sen tackar man på slutet. Tack så mycket. Ja, härligt. Nu ska vi faktiskt lyfta ut lite grann idag så vi ska få lite aktörer som inte är så på insidan och jobbar konkret med utan som är i närheten och som kanske delvis har lite andra arbetsuppgifter till vardags men som allihopa har kontakt med Crinova. Jag skulle vilja, nu ska vi prata lite grann utifrån livsmedelsbranschen i stort sista 10 minuterna här. Tina Robertsson, Director of Product Development and Realization and R&D på Absolut Company. Välkommen hit. Tack för att du kom. Tack, ja det blir det. Och även, nu ska vi se hur vi vidare här. Vi har Charlotte, välkommen tillbaka upp på scenen. Magnus Lundin, vd för Swedish Incubators and Science Parks. Vad har vi där Magnus? Välkommen upp. Du får också en applåd här får jag säga. Visst, tack. Hej Magnus, gott att se dig. Gott att se dig. Ja. Och slutligen, Pierre Månsson, kommunalråd i Kristianstad kommun. God dag Pierre, nu får du också en kram. Nu har vi ju så väldigt familjärt. L, är det att du är liberal? Är det laktosintolerant? Vilket är det? Bägge delar, nej. Okay. Nej, liberal faktiskt. Ja, det var häftigt. Men om ni får ta en liten reflektion var utifrån, jag kommer hoppa över dig Charlotte här, utifrån er verksamhet, utifrån Absolut. Ni är inte så långt ifrån geografiskt. Nej, men ni är ju ute över hela världen. På vilket sätt har ni en relation i detta och vara en global aktör men ändå ha en aktör nära i Crinova som är lokala, regionala men spänner ut i världen? Hur är relation? Jag måste först säga då att det är ju så att Absolut kanske inte alltid hörs så mycket i Sverige. Men vi är ju stora. Vi finns på 150 marknader i världen. Och all produktion sker just i lilla Åhus. Och det är jättehäftigt. Och det hade vi aldrig klarat av att göra och ha en sån fin produkt om vi inte hade haft det lokala samarbetet. Ungefär 2000 personer är faktiskt direkt eller indirekt engagerade och arbetar med att få fram den här fina produkten. Men ni har ju funnits mycket längre än vad Crinova har funnits. Ja, så vi kanske inte har kommit just på grund av... Men Elu Smith känner du kanske till som finns på vår flaska. Han är ju lite vår anfader. Ja. Så att utifrån detta och den destillationsteknik som han tog fram så skapades och bildades det här. Och sen då 1979 så drog vi igång med att börja producera Absolut. Ja, men, i liten skala. Men utifrån kopplingen till Crinova, vad är det, på vilket sätt har ni kunnat använda er av deras arbetsmodeller? Vi har till exempel varit involverade i det här Food Hackathon som vi pratar om. Och som du säger, i små saker och i stora saker kan det ske saker framåt också. Vi jobbar ju mycket med, jag jobbar med produktutveckling. Och det är ju så att även om vi idag använder en jättefin glasflaska så är det inte säkert att det är det vi kan göra i all framtid. Och sådana saker har till exempel varit med när vi varit med i Food Hackathon. Kan man tänka andra material?
kan vi tänka oss ett helt annat sätt? Men känner ni att ni kan, ni kan komma in med frågeställningar som ni inte har svaren på för att slänga in det här i processen? Ja, visst kan vi det. Och dessutom så är det ju så att, du kan ha ständiga utveckling. Alltså det kan vara saker som bara sker just nu, idag. Att man träffas och diskuterar. Ja. En annan sak är ju det som kommer hända nästa år. Att vi startar eller håller på att bygga ett visitorcenter i Åhus. Mm. Och det är definitivt någonting som man kan samarbeta med. Jag fick 10 sketchidéer direkt på visitorcenter på Absolut. Detta, jag kommer direkt. Det här känns bra. Har ni ett för päronsoda in till också? Eller någonting här? Kan hända. Ja. Vad häftigt. Jag förstår att här, just det här att kunna vara lokal och global på samma gång är ju en jättemöjlighet. Hur är det att, vara politiker i en sån här miljö? På vilket sätt, vad betyder Krinova för Kristianstad och, nordöstra Skåne? Ja, förutom att jag behöver en uppslagsbok, för jag är ju ingen innovationsmänniska. Jag är ju en politiker. Jag behöver ju en uppslagsbok när Charlotte pratar, men det är liksom, det är inte min värld, förstår ni? Men lite, nya idéer i politiken. Ja, det händer, ibland, det händer. Det händer. Ja. Men du vet, skulle ni kunna ta hjälp av Krinova för att få ett nytt politiskt, språk? Ja, vi går vidare. Du, vi släpper det. Ja, vi gör det. Ja, vi, men vad betyder Krinova? Men vet du vad? Vi alla här äter varje dag. Kristianstad är livsmedelsindustrin jätteviktig. Lantbruket är viktigt, jordbruket är viktigt, och alla ni här äter varje dag någonting som är producerat i Kristianstad. Och livsmedelsindustrin har det ganska tufft. Inte all, inte absolut till exempel, men ganska många har det, och därför är det rätt viktigt att, vi är på banan. Det är ren självbevarelsedrift att vi faktiskt som ägare av Krinova satsar pengar i det, ser till så att det, skapar 100 nya jobb om året i bara denna delen. Men det, kräver också, för, många gånger innovatörer och annat, det är ju, man vet ju inte vad som kommer, och många gånger inom politik och förvaltning vill man ju ha svaren direkt. Vad blir det, leder detta? Ska vi ge pengar? Här är det ju att ha förtroende för en process som man inte alltid vet vad det leder till. Är det svårt? Så vi som har lite kontrollbehov, för det har ju politikerna. Ja, men det, någonstans måste man ju ha några människor som tittar utanför boxen. Även om inte jag gör det, så måste ju liksom... Och det är inte bag-in-box vi pratar om. Nej, tack. Nej. Vi har inte den produkten i vår kommun. Va? Nej. Men är det så, men byggs det upp en tillit som gör att efterhand som ni får förståelse för att det här, så kan man... ge mer och mer förtroende, för ni vet att det kommer bra saker. Krinova växer ju så det knakar på många sätt. Vi pratar bara om en del, men det är också en väldigt stor företagspark hos oss idag som måste byggas ut. Men den delen vi fokuserar på idag är livsmedelsindustrin, där faktiskt vårt stora problem med detta, det är ju att detta är ju inte bara en fråga för Kristianstad kommun. Nu har vi liksom fått Region Skåne med de senaste åren, men någonstans måste det här också komma upp på den nationella arenan, att man i Sverige fattar hur viktig Krinova är och den utveckling som sker på Krinova. Men då tar vi och lyfter det dit då. Mm. Eftersom Magnus, du bevakar ju Science Parks och inkubatorer i hela landet. Är Krinova speciellt, eller är det en i mängden? Det är naturligtvis en jättebra förebild. Ja, men är det alltså? Ja, men allvarligt talat. Jag driver branschföreningen och vi har 45 inkubatorer och 32 Science Parks. Och i det sammanhanget så är Krinova ett väldigt bra exempel på just den här utvecklingen. Att man börjar som en mötesplats mellan akademi och näringsliv. Sånt som kommer från forskning, blir entreprenörskap, nya bolag. Medan en modern uppgift för en Science Park är att vara en innovationsdrivande nod i ett regionalt system. Man är den fysiska mötesplatsen, det är nyföretagande, men också nu för tiden allt mer att det är befintliga företag som laddar in sina behov och utmaningar in i det här systemet, och entreprenörer hjälper att utveckla dem, och det blir interaktion mellan stora och små företag. Det är ett exempel på hur man kan facilitera innovation utifrån olika behov. Och låt mig säga också att det kan lika gärna vara offentliga sektorn och innovationsupphandling. Nu ser vi en jättestark kraft med storbolag som kommer in. I de här det är generellt här då? Titta på Almedalen, det har varit så mycket prat om startups och storbolag. Ja. Nu kanske jag har lite speciella glasögon, men ta industriområdet här uppe som exempel. Teknikföretagens plats har ju alltid traditionellt varit storbolag och storbolag. Nu är det en utställning med 30 startups, 50 startups, så nästan alla kommer från inkubatorer och Science Parks. Men eftersom Krinova då har blivit utsett till den Sveriges mest innovativa inkubator 2016, eller vad var det? 17. Du som idag har blivit, vad är det som gör det unikt i metod, eller vad är det? Ja, det där sammanhanget är alltså i det nationella inkubatorsprogrammet som Vinnova driver. Och där är det kollegial utvärdering och stöd, och man hjälper varandra att utvecklas. Så det är en väldigt fin plattform att få ett sånt erkännande.
Och men vad är det de har gjort? Ja, det de har gjort är att man jobbar både med mötesplatsen, man involverar näringslivet, man utgår från att fokusera på de krafterna och den förtätningen i industrin man har, livsmedel såklart för det då. Men gör inte alla detta? Jo, i ökade grad, men Krinova ligger långt fram. Det här att man jobbar med både bredd och spets, att man är med och medskapar. Man gör inte jobbet åt entreprenörer eller företag, men man gör det med. Man sprider en kultur, man involverar, man skapar mötesplatserna. Ja. Det är otroligt viktigt. Det blir liksom det här kittet emellan det nya och det befintliga och mellan företag, mellan akademi och näringsliv. Och utifrån, om vi har representant från näringsliv och kommun här då, finns det något unikt i hur man jobbar inom detta också, eller? Ja, men jag tror det är väldigt väl integrerat. Ni är integrerade med högskolan och man jobbar nära innovationskontorsfunktionen. Man jobbar liksom med kluster och med allt mer med regionen och så. Ja, svar ja. Ja. Väldigt bra exempel på integrerat. Ja, och vi har ju högskolan. Vad har vi där? Kan du bara kort vittna här om... Ja, namn och... Hanmik. Ja, jag heter Håkan Pihl, jag är rektor på högskolan. Ja. Jag skulle vittna. Ja, men jag vet ju om att det finns ju en koppling här också. Absolut, vi är ju nära varandra. Vi jobbar ju tillsammans. Våra forskare har ju massor med samarbete med Krinova. Vi har ju forskning inom vatten och livsmedel. Och, du får ta det kort nu för vi ska avsluta här. Ja, jag tänkte ta det långt. Nej. Men det är jättespännande. Men det som är roligt är också att våra studenter kommer in i innovationssammanhang. Så de får ju också en känsla för innovation. Det är en typ av färdighet som kanske studenter också måste få. Hur långt få avstånd med. Är det geografiskt emellan? Ja, det är några meter. Det är, nej, men det är ja. Det är bara bort på 100 meter så ja. Trafiken är tät. Ja, tack så mycket för detta instick. Tiden är ute. Charlotte, du får i kraft av att vara värd, får man säga, för denna programpunkten. Några avslutande ord du vill säga? Men det jag tycker är ruskigt roligt med att jobba i Kristianstad är att man liksom har öran på rätt sätt. Vi är inne i kommunens processer, dialogen. Varje gång kommunens politiker har varit ute och besökt ett företag så har man ju ett telefonsamtal som säger skötte vi oss eller skötte vi oss inte. Det är väldigt liksom närkontakt i alla processer. Håkan är ett samtal bort, ni är ett samtal bort som stort bolag. Det är verkligen täta relationer och vi kreerar tillsammans. Kan det vara lättare i ett lite mindre sammanhang som Kristianstad är jämfört med en storstad? Jag har jobbat mycket Malmö, Lund, Köpenhamn innan, men jag har aldrig jobbat i sånt snabbt innovationssystem som Kristianstad. Det är ju otroligt mycket tätare kontakter och det går otroligt mycket snabbare att få igenom saker. Häftigt. Jag hade gärna sett att vi fick tid för massvis med frågor, men det får ni lösa lite igen för man ska försöka respektera uttiderna. Det finns många andra spännande programpunkter, så vi är överlastad tre kvart. Jättespännande. Tack för bidrag. Ställ gärna frågor. Kan vi upp med handen alla som jobbar på Krinova? Ni kan resa på er också rent av. Så att vi, där. Om ni har frågor kring de här processerna eller allmänt intresserade, hugg tag i dessa personer, så vill jag tacka för att ni var här. Tack Johan Gårdsfisk, vad är du? Ja, tack allihopa. Tittade på ynglet. Tack för att ni kom hit allesammans. Fortsätt ut och lär er och knyt kontakter. Och vill ni träffa Krinova så finns de tillgängliga här. Tack för att ni visade intresse allihopa. Tack.